Den här installationen som vi bygger här i Härnösand, det är första steget i omställningen av energisystemet på värmesidan. Från att elda bränslen till att använda solenergi. Vi i solvärmebranschen, vi står redo för att göra det här. Och den här solvärmeparken är första steget i den utvecklingen. Sverige ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Om vi ska klara klimatutmaningen behöver vi mer förnybar energi i vårt energisystem. Och det här är exakt vad den här anläggningen kommer att bidra till. Det här är ett viktigt initiativ som återigen visar hur svenska företag tar klimatarbetet på största allvar. I Sverige har vi ett på många sätt fantastiskt fjärrvärmesystem. Ett system vi behöver värna, vårda men också utveckla. Och solvärme är ju utan tvekan en komponent i att utveckla det systemet. Och det är lätt att glömma bort att den stora energimängden som används både i Sverige men globalt, det handlar ju om värme och kyla, inte el. Och vi har en vision att vi här i Härnösand bygger en hållbar framtid. Det är en vision vi har tagit i bred enighet politiskt men också som vårt näringsliv står bakom. Så med det här projektet så vill vi bidra till mer solvärme i fjärrvärmesystemen. Vi vill minska förbränningen och konkurrensen om biomassan. Och vi vill stärka forskningen och utvecklingen på solvärme så att vi kan vara den föregångare som flera av talarna här innan har nämnt. Ja! Så!